Nu har jag laddat upp en ny film på YouTube och där visar jag att jag har fått ordning på det här med Mackie-kontroll till MIDI-keyboard. Det har jag haft problem med tidigare. Jag fick det inte funka helt enkelt. Men tack vare en video på YouTube så löste jag problemet. Jag har inte löst det själv utan det var tack vare den videon då. Mackie-kontroll, det innebär ju att du kan använda tangenterna som eller kontrolltangenterna så här på MIDI-keyboarden. Så att du kan starta, stänga av, spela in på den då som du använder. I mitt fall är det Cakewalk. Så om jag trycker på start här så börjar jag spela det som jag har för tillfället spelat in. Och trycker jag på record, kan vi flytta den åt sidan där. Så. Då spelar han in då. Och då ser ni att den vart där. Kan vi spela upp den där. Trycker vi på start igen. Nu vart det inte som jag hade när jag spelade in. Och där blev ja, så kan det låta. Så där låter den, men det blev inte så. Nej, men det är ju för att jag har. Den där är ju lätt hänt. Här ser ni att det var den där spåret som var. Om jag flyttar upp den där dit upp, då blir det det ljudet som jag hade. Så spelar vi. Ja. Och samma är ju då med de här tangenterna som är det upp och ner, höger och vänster. Så här kan jag då ska vi se. Välja spåret där då, ska jag hoppa ner till nästa spår och sen upp igen. Ja. Jag är glad att jag fick det där fungera, för det har tagit mig 3 år att sitta här och ryckt och slitit mig hårt. Det kanske syns. Det är inte mycket kvar nu. Tack för att ni tittade.